säg mormor. Finns det riktiga tomtar, mormor? Var bor tomtarna, mormor? Om du nu är snäll så ska jag lösa tomten för dig. Då finns det riktiga tomtarna, mormor. Vänta, nu ska du få höra. Midvinternattens köld är hård, stjärnorna gnistra och glimma, alla sova i enslig gård, djupt under midnattstimma. Månen vandrar sin tysta ban, snön lyser vit på fur och gran, snön lyser vit på taken, endast tomten är vaken. Står där så grå vid lagor. Oj, förlåt, nu vart det kanske lite tokigt där, men det var så att jag satt här och frös lite och tänkte på den här dikten Midvinternatten sköljer hård, för kylan har ju slagit sitt grepp om vårt land, och då är det skönt att kunna sitta vid brasan så här och värma sig lite. Jag tänkte att vi ska värma oss ytterligare lite genom att lyssna på en sång som jag har valt att inte spela in själv, utan det finns ingen som gör den bättre än Kalle Öst. Ja, en sång för er vill sjunga som berör vår gamla unga tiden. Handlar om någonting som alltid sker. För både syndare och fromma kan en prövning lätt ju komma. Därför lyssna nu och lyd det råd jag ger. Knäna böj och armar uppåt sträng, rösten höj på Jesus handen räck. Denna andliga motion ger dig kraft och kondition. Därför knäna höj och armar uppåt sträck. Du har mött på verk och plåga, du har säkert skäl att fråga varför denna svåra prövning mött just dig. Det är svårt att vara tålig när man jämt är sjuk och dålig, men jag vet att detta gäller även dig. Knäna böj och armar uppåt sträck, rösten höj och Jesus handen räck. Denna andliga motion ger dig kraft och kondition. Därför knäna böj och armar uppåt sträck. I frestelsernas stunder när du tror du ska gå under finns en väg att gå som alltid öppen är. Frestelserna blir ju färre om du lyssnar till vår Herre när han visar vägen som du seger bär. Knäna böj och armar uppåt sträck, rösten höj på Jesus handen räck. Denna andliga motion ger dig kraft och kondition. Därför knäna böj och armar uppåt sträck. Om du är i synden bunden just idag är rätta stunden, lyssna därför till det råd jag här dig ger. Det blir sång ut i ditt hjärta, du blir fri från syndens smärta, och sen ökar frälsning fröjden mer och mer. Rösten höjd och Jesus handen räck, så skall friden strömma in i vårt hjärta, själ och sin. Därför knäna böj och armar uppåt sträck, knäna böj och armar uppåt sträck, rösten höjd och Jesus handen räck. Denna andliga motion ger dig kraft och kondition. Därför knäna böj och armar.
Kära vänner som lyssnar och tittar på det här i Vasakyrkan denna söndag. Kyndelsmässodagen heter det. Välkomna in i den här gudstjänsten. Guds ord är det centrala och det viktiga. Och jag är tacksam att jag får vara med här fortfarande. Jag heter Jan Åberg, precis som jag har gjort i många år nu. Och jag ska predika och jag ska läsa texterna. Och jag tänkte få börja med att läsa dagens evangelium som är hämtat i Lukas evangeliets andra kapitel. Det är ju det kapitel där julnatten utspelas i Betlehem. Jesus föds där. Det är kapitel 2 i Lukas. Men det finns en fortsättning också och det är den vi ska läsa om. Jesus hos Symeon och Hanna i templet. Då vet ni vart vi går. Jag läser därifrån vers 22. När tiden var inne för deras rening enligt Moses lag tog de honom till Jerusalem för att bära fram honom inför Herren. Det står nämligen i Herrens lag att varje förstfödd av manskön ska helgas åt Herren. Och för att offra två turturduvor eller två unga duvor så som det är föreskrivet i Herrens lag. I Jerusalem fanns en man vid namn Symeon som var rättfärdig och from och som väntade på Israels tröst. Helig ande var över honom och den heliga anden hade uppenbarat för honom att han inte skulle se döden förrän han hade sett Herrens Messias. Ledd av anden gick han till templet och när föräldrarna kom in med barnet Jesus för att göra med honom som det är sed enligt lagen tog han honom i famnen och prisade Gud och sade: Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat. Ty mina ögon har skådat frälsningen som du har berett åt alla folk. Ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och härlighet åt ditt folk Israel. Hans far och mor förundrade sig över vad som sades om honom. Och Symeon välsignade dem och sade till hans mor Maria: Detta barn ska bli till fall eller upprättelse för många i Israel och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom din egen själ ska det gå ett svärd för att mångas innersta tankar ska komma i dagen. Där fanns också en kvinna med profetisk gåva, Hanna, Fanuels dotter, och av Asers stam. Hon var till åren kommen. Som ung hade hon varit gift i 7 år. Sedan hade hon levt som änka och var nu 84 år gammal. Hon vek aldrig från templet, utan tjänade Gud dag och natt med fasta och bön. Just i den stunden kom hon fram och hon tackade och prisade Gud och talade om barnet för alla som väntade på Jerusalems befrielse. Amen, säger jag. Det var dagens evangelium. Och det finns mycket att säga om de textorden, det gör det. Nu tänkte jag att jag skulle få börja predika. Och då går jag allra först till ett annat ord som finns med bland dagens texter. Nämligen första Johannesbrevets första kapitel. Det är episteltexten för idag. Verserna 5-7 där. Detta är det budskap som vi har hört av Jesus Kristus och förkunnat för er,
att Gud är ljus och att inget mörker finns i honom. Om vi säger att vi har gemenskap med honom men vandrar i mörkret, ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Men om vi vandrar i ljuset, liksom han är i ljuset, då har vi gemenskap med varandra, och blodet från Jesus, hans son, renar oss från all synd. Amen. Herre, nu ber jag, välsigna ditt eget ord när vi lyssnar till det. Och är det så att vi får tid idag att sätta oss ner och läsa de här texterna när vi kommer hem, välsigna ordet också då. Och låt det få en plats inom oss, i vårt hjärta, brukar vi säga. I vårt hjärta ska vi spara det. Hur var det Maria gjorde? Hon gömde och begrundade allt i sitt hjärta av det som hände med barnet när det föddes och så. Och sen när han växte upp. Allt eftersom vår tro växer, låt oss få gömma ditt ord i vårt hjärta. Välsigna den här stunden, vi ber om det i Jesu namn. Amen. Den här episteltexten, det är ju Johannes det. Och han tycks vara väldigt noga med att förankra sitt budskap i tiden, i vår verklighet. Och det märker vi i vers 1 i det här sammanhanget. Jag kommer till den nu. Och därför så inleder han sitt brev så här, från vers 1. Det som var till från begynnelsen, det vi har hört, det vi har sett med egna ögon, det vi har skådat och tagit på med våra händer, det är vårt ärende, livets ord. Kan det bli mer handgripligt, mer handfast liksom, parkerat i vår vardag? Kan det bli mer världsligt närvarande än som det här som Johannes uttrycker? Vi har hört, vi har sett, ja visst. Det kristna budskapet är alltså inte ett löst fabulerande, ihopdiktade rykten. Det är traderat från Jesus själv. Vårt ärende är livets ord. När Symeon i templet håller barnet, har ni förresten sett Rembrandts tavla? Med Jesus och med Maria och så är det, nej det är Jesus och så är det Symeon och Hanna. Det är de två på en tavla. Han har ju fått barnet och han håller det, Symeon håller barnet. Men om ni ser den tavlan en gång, titta på hur Rembrandt har målat det. Han sträcker bara fram sina händer. Han håller inte så som vi skulle göra om jag hade ett litet barn där. Det ligger och vilar i hans famn utan att han håller i det. Han var lugn och trygg för han visste att det fungerade. Det här barnet, om det säger Symeon, mina ögon har skådat frälsningen som du har berett till åt alla folk. Ett litet, några dagar gammalt barn. Men ordet blev nåbart för mänskliga öron. Ögon och öron. Det vi har sett. Det vi har tagit på med våra händer. Och vad är det då för budskap som Johannes är ute efter? Och hur formulerar han det? Johannes säger tre korta ord. Gud är ljus. Det är kärnan. Inget mörker finns i honom. Om mörker är brist på ljus, då måste ljuset vara Guds seger över mörkret, eller hur? Ordet var liv och livet var människornas ljus. Det är den logiska, eller ska jag våga säga den teologiska tankekedjan som leder Johannes fram
till denna suveränt enkla sammanfattning av det kristna budskapet. Gud är ljus. Aj, det är så enkelt. Det kan väl inte vara något? Jo, det kan det. Det kan vara väldigt mycket när du börjar meditera över ljusets funktion. Till och med det ljus vi har här i kyrkan, det vi har ute när solen lyser. Ett ensamt ljus i ett mörkt rum, det gör skillnad. En lägereld. Och då ingen sån där stor majbrasa, för det handlar inte alls om det. En lägereld, den är liten, så man kan sitta nära och få värmen ifrån den. Båda de här företeelserna skapar en gemenskap. Skapar en eftertänksamhet. Också ljusen här i kyrkan, då vi tänder när gudstjänsten börjar. De som vi har tänt här idag, kyndelsmässodagen och böneljusen i ljusbäraren här nedanför. De brukar använda det i vår gudstjänst. Vad säger oss de då? Ja, de ger oss en aning om att Gud finns närvarande och han vill att vi ska se honom, komma nära. Gud är ljus. Det betyder att inget ont, inget mörker kan existera i honom. Stämmer det? Ja, det måste ju bli slutsatsen. Men då måste vi också inse att det finns ett allvar i detta med ljusets budskap. Ett allvar som säger gemenskapen med honom handlar om ett aktivt avståndstagande från det onda. Från allt ont. En kamp mot mörkret i alla dess former. Och så läste jag i en sån här internetgrej, liksom, en notis från Aftonbladet igår. Och vad stod det där? Jo, Putin i Ryssland, han är livrädd för de här som tänder ljus och för att det ska bli mer protester på grund av denna Navalny. Han får supportrar. Och det värsta lät det som på Putin, det var att han är rädd att skolbarnen ska börja engagera sig. Kan det vara Greta-mönstret som har nått ända in i Kreml? Jag tror det. Och så hittar jag i en betraktelse av Niklas Piensoho. Han säger så här: finns det en sorts återkopplingssystem här i universum som gör att det blir skillnad mellan ont och gott, rätt och fel, sant och falskt? Har det alltså någon betydelse vad jag gör och varifrån jag söker mina motiv? Om vi säger att vi har gemenskap med honom, och nu gäller det inte Putin utan Gud. Om vi säger att vi har gemenskap med honom men vandrar i mörkret, då ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Vart leder den vägen? Jo, den leder till likgiltighet, den tankegångarna. Inte det som är från Bibeln, men det som Putin och de andra resonerar om. De tycks tro att det spelar ingen roll vad de säger och beslutar. Det blir bra i alla fall. Det blir inte det. Och så går jag till Margareta Melin. Hon skrev så här en gång: det finns inget annat sätt att rå på mörkret omkring oss än att möta mörkret inom oss. Och sen när hon skrev det där så nämnde hon också den 14:e Dalai Lama, andlig och politisk ledare i en person. Och hon skrev: ända sedan Kinas ockupation av Tibet 1959 har han hållit samman sitt folk i tro på kärlekens makt. Hans övertygelse är att det tibetanska folket har makt att i kärlek vända sina oerhörda lidanden till välsignelse också för
det kinesiska folket. Att övervinna hatet, vreden, förödmjukelsen i sitt eget hjärta. Och på så sätt bli en användbar jordmån för fred och försoning i världen. Det är stora frågor. Men det går inte att komma ifrån dem, förbi dem. Läser man de här texterna så sitter man där och vad ska jag tänka nu och hur blir det här? Vers 7 i den här Johannes-texten uttrycker sig Johannes djupsinne, tycker jag. Som det här när han säger Jesus är världens ljus. Och ändå säger han i samma andetag, om vi vandrar i ljuset, liksom han är i ljuset. Ja, men han är ju ljuset, säger Jesus. Jag är världens ljus. Men Johannes säger, om vi vandrar i ljuset, liksom han är i ljuset. Och det kan vara lätt att tro att det här är en slags ordlek som Johannes ägnar sig åt, men det är det inte alls. Om du tänder ett ljus, och det här har jag nog sagt förut någon gång. Jag har sagt mycket i den här kyrkan har jag kommit underfund med. Men det här också. Om du tänder ett ljus, kan du då skilja lågan från ljuset? Och ha båda kvar? Lika lite kan du skilja Jesus från den innersta substansen i det ljus som Gud är. Kärleken. Det är grunden. Att vandra i ljuset liksom han är i ljuset. Hur når jag dit då? Hur nådde Symeon dit? Han trodde på Guds löfte. I Jerusalem fanns en man vid namn Symeon som var rättfärdig och from och som väntade på Israels tröst. Helig ande var över honom och den heliga anden hade uppenbarat för honom att han inte skulle se döden förrän han hade sett Herrens Messias. Symeon och Hanna, vi ska inte glömma bort henne. Hon var också där i Jerusalem. Och hon tjänade Gud dag och natt med fasta och bön, var det så? Hon vek aldrig från templet, utan tjänade Gud dag och natt. Vadå, ute bland folket sprang hon omkring där? Nej. Hon var nog en väldigt meditativ människa. Dag och natt med fasta och bön. Och så står det, skriver Lukas, just i den stunden kom hon fram. Då gick hon ut ur sin lugna vrå. Då kom hon fram och tackade och prisade Gud och talade om barnet för alla som väntade på Israels befrielse. Om du vill öppna dina inre rum, inbjuda Jesus att bo där, då händer det som Paulus skriver om i första Korintherbrevets 6:e kapitel i en vers. Den som förenar sig med Herren blir till en enda ande med honom. En ljusets samhörighet. Uppenbarelsens ljus. Där går den gamle Symeon upp till templet, ledd av anden, och i myllret av människor ser han det andra inte ser, föräldrarna och barnet. Egentligen inget märkligt alls med den familjen, men han vet, där är Herrens Messias. Och det här, det har blivit en bild för mig av att vandra i ljuset, ledd av anden, och du kommer osvikligt rätt, hur galet det än kan tyckas i människors ögon där du gör eller dit du går. Att vandra i ljuset fördjupar också vår insikt att alla trampar vi på samma jord. Och det spelar faktiskt inte så stor roll vad vi har med oss i ryggsäcken. Det viktiga är att vi går där. Och vad har vi i ryggsäcken då? Ja, många de har kunskap, pengar,
Ursprung räknar de på, kultur, hudfärg och religion, politisk övertygelse. Och ändå, vad behövs? Ett glas vatten kan förändra en människas liv och kan för henne förändra världen. Där föds nämligen en medmänniska. Då är det inte längre ord som är så viktiga. För inifrån vaknar en glädje, inte över saker och ting, utan över gemenskapen som växer mellan oss. Den djupaste glädjens ton, vilken vi har så svårt att tala om. Syndernas förlåtelse. Och jag påminner er om några ord ur dagens episteltext. Om vi vandrar i ljuset liksom han är i ljuset, då har vi gemenskap med varandra. Aha! Inte i första hand gemenskap med Gud, gemenskap med varandra. Och här byggs också församlingen. Om vi vandrar i ljuset liksom han är i ljuset, då har vi gemenskap med varandra. Och blodet från Jesus, hans son, renar oss från all synd. Och nu som ett postludium då, första Korinthierbrevet 2, några verser. Vi förkunnar, som det står i skriften, vad inget öga sett och inget öra hört, vad ingen människa anat, det som Gud har berett åt dem som älskar honom. Och för oss har Gud uppenbarat det genom anden, ty det är anden som utforskar allt, också djupen i Gud. Vem utom anden i människan vet vad som finns i människan? Ingen utom Guds ande vet heller inte vad som finns i Gud, utom Guds ande. Det är bara han som vet. Uppenbarelsens ljus, inte som ett hot. Ajabaja, jag ser dig nog. Utan som ett löfte. Jag ser dig. Kom, låt oss gå tillsammans. Amen. Här ibland funderar jag på varför det är så många ord i Bibeln. Det är så lätt att vandra iväg liksom och tro att oh, nu, det var intressant, det var bra. Och så kanske jag lägger ihop ord som skulle vara separata lite grann. Förlåt om jag har missat något i det här, det har jag säkert gjort. Men välsigna tankarna, välsigna orden som är ifrån skriften. Ditt ord, det är det viktiga. Var med oss när vi går utifrån den här gudstjänsten. Var med oss i vardagen och när det blir helg. Gå vid vår sida och led oss så att vi kommer rätt i vårt liv och i gemenskapen med andra människor som du vill att vi ska leva tillsammans med. Hör våra böner och se vår längtan. Amen. Och så, ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Tack för att ni har lyssnat och välkomna igen om ett par veckor framöver. Hoppas vi att vi kan komma. Tack för idag. Rösten höj och Jesus handen räck. Denna andliga motion ger dig kraft och kondition. Därför knäna höj och armar upp åt sträck. Du har mött på dverk och plåga, du har säkert skäl att fråga varför denna svåra prövning mött just dig.